Välkommen tillbaka till Gersnack. Nu tänkte jag att vi ska snacka lite köpråd här. För att alla är annorlunda när det kommer till vad man behöver för typ av mus. Man mycket vad mycket på handen. Vad man har för typ av hand, vad man gillar för typ av grepp på musen alltihopa. och alltihopa. Olof, du har, väl gått igenom, du har haft lite problem med armen. Har musen varit en del av det? Kan man välja eh, mus på, gr på grund av liksom såna problem för att undvika att man får skador? Eller? Ja, alltså hade jag gjort om det så hade jag nog, alltså först och främst så gäller det att ta en mus som man tycker känns skön i handen. Det tror jag är absolut viktigast för om man vill satsa och bli så bra som möjligt. Men försöka ta en så lätt mus som möjligt. För det är ju, man tänker inte på att man trycker på den här musen miljontals gånger, nästan tusentals gånger alltså och rör den hela tiden. Och det är väldigt statiskt och ju lättare den rörelsen är så blir det ju mindre påtryckningar på armen och handledarna och allt sådär. Så hade ju en mus som kanske vägde lite för mycket när jag satt still och inte rörde mig så mycket utanför spelet. Men det tror jag är absolut viktigast att försöka hitta en så lätt mus som möjligt och, ja, och sen bara ta ner så skön så skön som möjligt. För det är ju som du säger, alla har ju olika grepp så det är lite det också. Ja, jag tänkte, så om, finns det något så här go to om man inte riktigt vet vad det är för typ av mus man ska skaffa, vad, vad, vad skulle du kunna tipsa på något vis om man ska försöka hitta rätt mus? Det finns ju som två kategorier. Det finns ju det som heter ambidextruous, bajsnödigt liksom ord, men det är ju att den är liksom samma för höger och vänsterhänt. De här är oftast de mest populära och det verkar passa de flesta spelarna. Sen finns det ju de som är, då, man kallar för, jag tror man kallar dem för ergonomiska. Jag tror inte de nödvändigtvis är mer ergonomiska, men de är liksom formade för högerhanden. Ta ja, Intel Mouse eller eh, Rival eh, från SteelSeries, Series. De, de är ju liksom precis så. Eh, så att jag hade nog liksom rekommenderat att börja med en ambidextrous liksom som är för båda. Sen, den andra är lite mer speciell. Sen som Olof säger, alltså, den ska bara vara så lätt som möjligt. Det är väldigt sällan det är bättre. Eh, och sen en grej som jag kan fortfarande se från vissa proffsdelar. När man köper ett hentbord bord köp alltid utan namnblock. Jag tror man kallar dem för 75% eller 80%. Eh... TKL? Ja, TKL. Äh, uh. Tenkilles. Alltså speciellt om du kommer på turnering, all yta mindre om du ska bocka på turneringar som ditt gear tar hjälper så mycket att du bara har den extra grejen. Alltså, jag har väl haft någon spelare som typ köper, köper på namnlock, ja. men då är man ju en riktig galning. Liksom. Men det där är ju också, jag håller med dig, men jag tror det är lite mer för oss som har liksom varit med lite äldre, till ja. när man fick liksom... Man kunde komma på en turnering som hade så här mycket, man kunde också komma på en som hade så här mycket. Så det var ju verkligen, man får ju kämpa för de ytorna, men nu känns det väl kanske lite mer... Jag håller med Björn, ja. men jag tror inte det är lika viktigt idag. Kanske. Nej, alltså, jag man, man kan ju hända lite närmare då också. Ja, det Nej, är, är så. Ja. Ja, jag ja. kör 75% hemma, men jag vet inte. Det, Ja precis och sen så tror jag vi hade något, det var längst upp här tror jag kanske. Nej, nej det var den här. Det här är någon mellanversion då som ändå har, alltså de har piltangenterna och den här biten kvar men det är liksom som, det är mellanting från TKL till hela. Jag tror det är den jag kör. Måste jag hitta. Ja du kör, kör nånting så här? Ja. Men, men är det nödvändigt eller ska man, ska man kutta det helt och hållet? Alltså jag kan egentligen visa min poäng här. För att det som jag spelar, då sitter jag... jag, vill, jag vill ha mina händer så nära varandra som möjligt. Ah, så okay. jag menar, tänk om det var så långt. det måste ju sitta såhär. Så personligen jag själv, jag föredrar att... Alltså att det är så smalt som möjligt. Mm. För då kan jag ha handen närmare. Sen är det ju som hur man sitter. så sitter man så här med handen där ute. Då är det inte som du ser. Då spelar det ingen roll alls. Ah. Det är helt poänglöst liksom.